Välkomna tillbaka till Kristoffersson Discgolf. Jag är Lukas Kristoffersson. Jag gillar att spela discgolf. Om du gillar att spela discgolf, då har du kommit rätt. Nu är jag här med Viktor Folke, även från YouTube. Det får ni kolla in direkt om ni inte har gjort det. Jättefina videor, välproducerade och en mycket trevlig ung man. Idag är vi på Järva och vi ska köra Friday Front Nine. Vi kör igång och så ses vi. Hål 1 på Järva Disc Golf Park är i det här fallet med gul golvplacering. Gul korgplacering, 89 meter, det är par 3. Vi ska igenom gapet som vi ser här. Vi körde en liten uppvärmning tidigare, vad tänker du kasta? Ja, men jag kommer att köra på min stack som jag nyligen köpt. Jag tycker det känns, jag tror det skulle vara lite mer stabil, men det känns nästan som en river tycker jag. Väldigt drag och en liten finish på slutet typ. Men jag känner redan nu liksom, pressen stiger, jag börjar bli nervös. Ja, aldrig, men nu är det tävling. Det är PDG jag har sanktionerat. Är det? Tror det. Oh my god. Så vi får en rating. Jag tror jag kommer gå för par, alltså sikta på par. Det enda du ville göra var att träffa gapet och du parkade den. Nice. Jag kör kaxe, midrange, lite snabb. Rakt in i gapet är allt jag vill ha. Jag spelar för par. Något som hjälpte mig på senaste tävlingen i Eskilstuna var att bara spela för par och ta de birdies som jag kunde när jag fick chansen. Jag ska försöka med det här ihop. Med lite personer som tittar. Mentalt? Ja. Jag har lite längre putt. Hål 2 på banan är i detta fall med gul korgplacering, 84 meter, det är par 3. Till synes ganska lätt och rakt fram, men det är även OB långom korgen. Det finns ett litet gap i mitten här. Men ofta kanske man vill ta sig runt med kanske en forehand här. Yes, jag kastar en rask forehand. Ganska rakt dit där det inte är någonting. Och sen in i korg. Sen in i korg. Det löser vi. Jag tar lätt par. Jag har ett träd mitt i puttlinjen. Så jag försöker med någon slags airbounce. Det gör inget om jag blir lite lång. Men vi är fortfarande inom puttens stånd. Bra lägga. Bra layup. Vad tycker du om Järva så länge då? Det är helt fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Ja, jag är lyrisk. Du är lyrisk. Första gången jag är här och det är så här man vill att det ska se ut på en discgolfbana liksom. Ja. Det är ingen snack om saken. Nice. Love it. Ja, par. Vi har kommit till H3 som i detta fall med gul korgplacering är 81 meter lång, det är par 3. Och jag kastar en putter med mycket glid rakt fram. Och är nöjd med par. Jag har med 4 diskar idag.
Du har med dig fyra diskar. Och två stycken är två P2-er. Så jag förlitar mig på Stag och Trusty dem. Och Staggen går väldigt rak än så länge. Nu kanske den går rakt i ett träd. Och då kanske den inte går rakt. Exakt. Long, easy peasy. Klassiskt träd. Det där är godkänt, 100%. Inget fotfel. Nej. Sådär, det är bara att kalla bort det. Jag har kanske en liten birdie chans. Ja. Även om jag får på korgen och missar så kommer jag kunna ta ett par. Det här är alltså för par. Ja. Utanför 10. Det är utanför 10 precis. Oh. En liten chans. Vi är back to even. Eller? Jag har varit even hela tiden. Hål 4 är 71 meter. Det är en par 3. Och korgen är placerad på höger sida på den lilla kullen där borta. Även om det är 71 meter så skulle jag säga att det spelas en kanske, ja, 60 meter rakt fram eller 80 meter höjt i vägen. Om man tänker på hur mycket kraft man använder. Jag kastar kaxen. Hej sir. Hoppas såklart att den går in. Ja, men det är klart att den går in i korg. Mm. Ja, titta. European birdies. Shout out. Exakt. En till shout out till Ugglans disco. Kanske bäst att ha det gjort. Det är på sin höjd. Den finns där. Yes. Jag tar litar på mig, eller trust menar jag. In i korg. Latitude 64, oh. Please sponsor me. Aningen mycket hajser. Där ligger den. Du har en chans att kasta i den. Ja. Playing for the par. Ja, det är väl... Jag vågar inte. Jag vill inte ha lång comeback. Nej. Jag kan inte hantera de där situationerna. Nej, jag vill inte heller ha långa comebacks. Men du har ju en putt här. Ja, jag har en lång putt för birdie. Ta med. Din fairway driver, jag sa några. Coolt. Yes. Inside the circle. Jag måste ge mig chans. Det här är tillräckligt. Nej. Par. Kanske ett av de finare hålen idag, eftersom det är front nine. Hål 5. I det här läget så är det 131 meter, det är en par 3. OV på höger sida, kan ju vara bra att tänka på. Visst, ja, alltså. Så om den flippar över, eller om man kör en forehand, och är högerhänt då förstås, så kan den gå höger om de här vita pinnarna där nere och hamna på hål 2s fairway. Ofta blåser det hårt från sidan här. Och korgen är absolut rakt fram. Här borta. Eller river. Eller river without the R.
Viktor med stag. Kom tillbaka. Den är safe där i alla fall. Vill du köra förbi? Chans för birdie. Putta med P2. Gav den en chans. Kanske lite här. Bra layup! Ja, ni vet. Ni känner ju mig. Putta med stag. Putta med stag. Nej! Är det ljudet vi alla älskar? Ja. Nej! Så nära men så långt borta på samma gång. Vi har kommit till hål 6. Och med gul korgplacering så är hålet 8 meter relativt rakt fram. Vi har lite träd och buskar i vägen framme vid korg. Så kanske vill man gå en forehand eller över allting. Okej, okay, let's get the birdie. Let's get the birdie. Jag kastar rask på hål 2. Det här är exakt samma kast. Men den här gången ska jag inte kasta kort och med höjsel. Utan jag ska bara lägga den platt. Rakt mot där det inte finns något i vägen. Sen får den höjsla in av sig själv mot korgen. Tänk, jag vill inte hamna i någon buske. Inte någon buske. Vi kör. Jag siktar på paret ändå. Och en liten skip då. Nej, antiskip. Vi har två birdieputtar. Två birdieputtar, det var en lite längre. Det är synd att jag är så dålig på putta. Ja, samma här. Jag puttar inte heller jättebra liksom. Men det här... Är det okej med flipparen här? Ja. Jag vet att man inte får göra det egentligen. Hur långt är det då? Det här är 8. Ja. Säger vi. Det här är liksom mina nemesis. Nu ska jag få mig tid här. Det är bara visa alla som står och tittar på. Inte en kotte. Det kan ju vara det snyggaste som hänt när han satte birdien och vann. Och han bara, liksom, han får se känslan bara. Ja. Och han älskar av alla, han är väldigt, vad ska man säga, composed. Ja, verkligen. Och så bara brister glädjen. Alltså jag älskar när man ser det liksom. Exploderar. Här ligger jag. Ja men looks good. Liv. Känsla? Livet bara explodera. Jag kommer ihåg min födsel. Ja. Det är inte många som gör, om jag är helt ärligt. Jag gör det nu bara. Jag drog förbi sådär. Jag har gjort lite mer karusell än vad jag har. Lukas Kristoffersson i sitt naturliga habitat. Jajamän. På Järva. Hur ligger vi? Minus ett. Minus ett. Du har en bogey, jag är bogeyfri men jag också var nästan birdiefri där. Jag har två birdies, en bogey, resten par. Nu har vi kommit till hål 7 av 9. Det är Friday Front 9 som sagt. Det är jag och Viktor som kör. Hål 7 är 69 meter. Det är rakt fram lite av ett tunnelkast. Men längs med hela fairway så har du stora buskar. Det är par 3. Jag kastar en putter rakt fram. Värt att nämna, efter korgen till höger, stup. Stup. Inte, där vill man inte hamna. Stup. Yes. Stup gånger 2. Oh my god. Oj, jag la mig under korg. What? Ja, men jag kommer gå rakt på. Kör. Du har kastat jättefint med den hittills. Ingen extra sving. Behövdes det ens? Ah, en buske. Kommer du ihåg de där buskarna jag pratade om innan? Jaha, det är buskar på det här.
Buskarna är också mitt emellan två. Nu ser man inte det för att det är liksom. Men här har vi en fairway. Väldigt lågt tak. Och sen har vi liksom allt här uppe som är fritt. Så det är svårt att välja däremellan. Men eftersom jag har kastat min stag som jag är lite ny med. Ja. Och jag ville lägga upp den där. Men ja. Eftersom jag inte är obekväm med hur långt det kommer gå och hur mycket kommer dra till höger. Precis. Vill man inte gå ner i diket, känner jag. Nej. Eller i stupet. Exakt. Så jag tänker bara, jag hoppas på bästa och försöker kasta så rakt som möjligt. Par. Men, ja, paret löser jag. Yes. Ja, där ligger den. Perfekt. You get the PR score. Exakt. 5-6 meter. Härligt. Den satt. Men kolla var du parkerad. Ja, jag är det. Jag har chans för en birdie. Om du är känd för att putta med stag så måste jag vara känd för att putta med Mercy. Det har varit Mercy sedan dag ett. Shoutout till Purra. Per. Give me Mercy. Vi har hunnit till hål 8 på Järva Disc Golf Park. Lite av ett tunnelkast. Hålet är 73 meter, det är en par 3. Korgen befinner sig bakanför, innanför den här lilla skogsdungen. Någonstans där borta. Den här köpte jag på Ugglans Disc Golf, som även sponsrar mig. Va? Den köpte jag second hand. Hett tips för att hitta intressanta diskar, prova något nytt. Man får ju såklart känna och klämma på dem innan. Provputta lite. Streamline Disc Pilot Cosmic Neutron Plastic 2501. Extremt mycket glid. Om jag pratar mycket mer så kanske jag bara känkar, så jag ska kasta. Korgen. Kul! Vi gör så här. Det känns dag, STAG, stag, stag. Det där behöver inte vara med sen. Nej, vi klipper bort det där. Det är det första kastet, det är viktigt. Det första kastet är så viktigt. Vi sa det innan på uppvärmningen att när det kommer till många av håll på Järva så är första kastet kanske det absolut viktigaste. Ibland på vissa banor, vissa hål, kan första kastet ligga åt sidan och man har ändå en chans för par. Här så måste man vara en pinball wizard för att komma med. Eller titta på en sån. Kan. Jag tycker den där stör mig. Vi lyssnar på Paul Macbeth, han säger alltid det. Ta det alternativet som har störst. Ja, men om vi ska snacka om luckor, den är ju brutalt. Ja, den störst. Är ju jättestor. Och den här färgar sig bra med himlen. Mm. Ja, du väljer såklart. Det är så dåligt. Nu kör vi. Jag kan nu kör vi. Jag hör den inte ens. Där, kom den ner i mitten? Jag har en putt. Sjukt. Viktors mirakulösa approach gör att han nu ligger på en 6 meters putt för par. Oturligt. Player 2 sätter den. Yes. Ja. Härligt. Det hade varit nice med ett par. Det hade varit nice med ett par, ja. Ja. Men man kan inte få allt här i världen. Man kan få en birdie. Men är det något snyggt att du siktar på det där trädet för att få kicken?
Det är den. Hur går det? Ja, men det är en berg-och-dalbana för mig. Ja, lite grann. Det är färgglatt på mitt scorekort. Ja. Lukas gillar mest tvåfärgigt. Tvåfärgigt. Ja. Ace och birdie. Jag saknar Ace, tror jag. Vi har kommit till hål 9. Det är sista hålet för idag. Delvis har vi lite ont om tid. Delvis så är Friday front nine. Hålet är 92 meter. Det är par 3. Relativt rakt fram först. Och sen hejsar man eller fejdar till vänster. Vi ser inget för det är motljus. Så här ser det ut när Lukas filmar. Där är Lukas i sitt naturliga habitat. På Järvete skogspark. Hans favoritbana i Stockholm. Jag har frågat han. Nu är det sista hålet här på Friday night. Nej, Friday day, Friday. Friday night from night. Hallå. Wow. Oh my god. Oh. Mitt på fairway. Mitt i fairway. Ni kanske undrar vad jag kommer kasta. Kommer du kasta stag? Jag har inget annat. Nej. Fast nu kommer folk att gå med en hund, så jag väntar lite. Jag sa det till Lukas förut, det är typ så här man vill att discgolfbanan ska se ut. Mm. Liksom, nej, jag, nej, skitkul. Kom hit. Du är nästan mållös. Ja, jag tänker försöka hela tiden komma på vad jag ska säga. Så jag tänker jag ska säga, kom till Ugglans, men jag kan du också göra. Jag är inte sponsrad där. Nej, kom till Norrköping, discgolfpark. De har shop där. Ja, där, snyggt. Ja. Shoutout till om min discokanal, VF Discolf. Självklart. Jag kommer lägga stag, den har varit flippigare än vad jag trott. Men jag kommer lägga på hyzer, hoppas att den flippar upp till rakt och sen avslutar höger. Ja. Det är första gången jag kastar disken så här. Så jag är lite nervös. Vi ser om det är så här. Trädet ger en ofta par i alla fall, för då har man kastat mer än halvvägs. Men jag får närma en lut alltså. Ja, det är sant. Tyvärr. Tankegång? Tankegången går ganska mycket just nu. Ska jag kasta en forehand approach med en stabil putter? Kasta rakt in i backen, jag vill inte gå lång. Ska jag kasta en putter som liksom floatar dit? Ja. Lite Annie. Jag är den där går in rakt i backen faktiskt. Nu försöker jag syka han. Andas du in eller ut nu då? Kasta den här. Ugglans. One of a kind, nästan. Det finns bara några sådana här. Det är en K1 Soft. Berg. Aj då. Hoppas den stannar. Jobbigt. Du har en par putt. Jag har det. Du hör också det alldeles snart. Ni kanske undrar vad jag kommer kasta. Kommer du kasta stag? Kasta stag. Ja. Men de här grenarna stör mig lite. Jag känner att jag har liksom väl investerad tid och energi på mina första 8 hål och sen kastar jag något jag inte brukar. Ah, härligt. Fin approach. Så bra, när man har ett träd i närheten av korg, ja. Då kan man alltid liksom ha känslan av att jag vill landa i trädet, för då kommer jag... Det är exakt det jag tänkte. För då brukar man ofta dämpa ner precis vid korg. Det här blir man bra på när man håller på med YouTube. Man kommer på bra ursäkter. Eller jag menar... Ursäkter? Vet du vad Yoda säger? Believe in the force, eller vad är det? There's only two or do not. There is no try. Finns det något annat famous quote? Hur ska jag kunna putta in den? Putta in den. Lukas 2021. Vilken tur att jag satt. Vi har spelat klart Friday Front Nine.
på Järva, en helt fantastisk bana ännu. Även om de håller på att riva ganska stora delar av banan i syfte att förvandla marken och platsen här till en minneslund, så går det fortfarande att spela och det är jättefint. Alltså, jag vill att discobanan ska se ut så här. Alltså, det är första gången jag spelar här och jag skulle gärna spela här så att jag kan. Men dessvärre bor jag i Norrköping. Dessvärre. Men där kan man köra Norrköping discopark. Shoutout. Ja, shoutout. Jag vet inte vad vi ska säga mycket mer än så. Tack Simon för att du tog hand om oss idag. Jag kommer jättegärna hit flera gånger. Och som vanligt, spin it to pin it. Chans att lyckas. Jag kastar en Destiny som är jätteflippig. Jag kastar en dit upp, men där borta är korgen, så jag vill liksom göra sådär. Det här är ditt öde, Lukas. Det här är mitt öde. Det är lite motvind, så jag vet inte vad som kommer hända. Det här kan bli klass. Oj, oj, oj. They see you. Oh my god. Vad sjukt det där var. 30.